Ja, men nu får det vara slut på det här tramset. Så här är det, Werner. Jag har lagt ett bud på en jacuzzi åt dig. Jag ska höra av mig före klockan 6. När får vi stålarna egentligen? Vilka stålar? De du vann på trisslotten förstås. Ja, för du har väl inte gjort slut på dem redan? Nej, inte alls. Det är ju mina pengar. Ja, men Werner, tänk dig en jacuzzi. Va? Eller en motorcykel. Ja, du vet väl hur badrummet ser ut, Werner. Alltså, om ni ärligt hade kommit till mig och bett om de här sakerna så hade jag mer än gärna hjälpt till med betalningen. Men efter allt ert fjäskande och ert lismande så har jag ingen lust. Kom igen nu, Werner. Fan, varenda människa vill väl ha en jacuzzi. Jag har ju redan snackat med dig. Jacuzzi? Det är ta med fan som en lysten fårskock som låtsas att ni vet vad jag vill ha. När det bara är egna dumheter som ni suktar efter, va? Hur många gånger har jag inte föreslagit att vi skulle ha en gemensam lottkassa? Eller att vi skulle dela lika, va? Men nära, men när jag börjar vinna, då blev det intressant. Men nu får ni ta med fan skylla er själva, era gamer! Vad sur han blev!